svårt att andas mellanåt. God morgon. Fast nu är det egentligen liksom inte morgon längre. Nu är klockan 11.30. Ja, prick 11.30. Och jag glömde ju bort att jag skulle filma en What I Eat on a Day Pregnant Edition. Men däremot, som den sanna bloggaren jag är, har jag ju givetvis dokumenterat det, men i stillbild. Det var alltså fil med clean eating granola och russin och banan och sen en latte på havremjölk och mitt fusalisglas. Det är liksom frön som man blandar med vatten och sen så måste man liksom låta det stå ett tag och blanda och blanda och blanda. Så blir det som en geléliknande massa. Jättebra för tarmarna. Och sen så satt jag och jobbade vid datorn en stund. Och så blev jag sugen på satsuma, så då åt jag 2 satsumas och 2 plommon. Och det blev jag som att jag ville ta mig till, så då var jag tvungen att lägga mig här i sängen igen. Så när jag la mig här i sängen, det var då jag kom på, oh fuck, jag skulle ju filma allting idag. Så då filmar vi, börjar vi nu. Om en timme ska jag vara på en brunch på Grand Hotels veranda, så att jag ligger lite efter i planeringen. Men jag ska vila i 5 minuter, sen ska jag hoppa in i en väldigt snabb dusch och sen ska jag bara lägga på lite foundation. Jag är liksom lite såhär röd, flammig liksom, ser ni? Var det var det jag kommit ifrån. Och sen så ska jag skynda mig dit. Alltså nu är man ju ganska liksom tung. Så det här med att skynda sig, det tar ju fan inte 10 minuter till grann som du hade gjort annars hemifrån mig. Det tar nog lite längre tid. Det kanske tar Douglas elmoppe faktiskt. Vi får se. Denna film är ett samarbete med Pampers, för det tränade ögat vet att jag startade mitt samarbete med dem redan på Whisper Challenge. Ni vet filmen där jag berättade för alla mina bästa människor att jag var gravid. Jag fattar inte vad du säger. Jag har. Nej. Nu fortsätter samarbetet. Det är jag otroligt glad för. Okej, då går vi in i duschen. Babys, gud, vet ni vad vi ska göra eftermiddag idag? Vet du hur vi ska göra då? Då ska vi, ser ni vad det här är? Det är liksom blöjstationen. Det ska vi göra sen. Vi ska lägga upp Babys blöjstation. För just nu så står ju liksom grejerna bara. Där blöjor och ja, men lite olika grejer. Den här filmen är ett samarbete med Pampers. Så ni ska få se hur våran blöjstation kommer se ut. Den har jag planerat att ha här. Det är just nu lite tjusiga blommor och så. Ja, men det får ni se sen. Och nu ska jag sätta på strumpor som är det jobbigaste som finns. Man trycker ihop och börjar bli sen i magen så mycket. Och man får typ ingen luft. Jag behöver alltid en vilostund efter det. Okej, nu ska vi sminka oss. Smidig man är. Ska vi se här, vad säger sms:en här? Okej, lite smink. Dags. Gud, har ni sett The Star Is Born? Alltså den är så bra. Jag bara har den låten på huvudet. In the sha-la-la-la-la-la-la. Jag vet, jag kan inte sjunga. Men den var också väldigt hemsk. Hade jag vetat att den var så hemsk så hade jag inte sett den. Spit, claiming that you can, I write them in, let's hear it, I release a track against me. Alltså ni som följer mig och själva har varit gravida, eller kanske har någon närstående som har varit gravida, ni vet ju att det finns något som heter gravidhjärna. Det är att man på något sätt, det här är min teori, men man på något sätt typ delar med sig av liksom sina hjärnkällor till det här, för att man blir koko. Alltså man glömmer bort så mycket sjuka saker. Alltså man glömmer bort liksom de mest där vanligaste sakerna i livet. Igår kväll så ska jag borsta tänderna. Och då gör jag så här. Här är våra lådor. Här ligger våra tandborstar. Min är vanlig och Douglas ser och ser gott. Och grejen var så här. Jag fick ju min först. Och sen så gjorde jag ett samarbete med Oral-B och då fick jag den i roséguld. Och jag kommer ihåg att jag så här ville ha den i roséguld. Så att jag sa till Douglas typ såhär, men du får ta min gamla. Och han bara, nej, varför ska jag ta din gamla? Jag tar den nya. Men någonstans har ju det typ så här fastnat i mitt huvud att den var min. Eller jag ville ha den liksom. Så att efter att jag blev gravid, så varje gång jag tar en tandborste så blir jag så här lite, liksom, lite tveksam. Jag vet ju att hans är rosé, min är den andra. Men någonstans i mig har jag fortfarande ett så här, jag ville ha den. Eller att jag vill ha den. Så går kväll så bara, så står jag här och så känner jag så här, men gud, vilken är min? Men så tar jag rosén och så borstar jag tänderna och sen så lägger jag mig i sängen och så ligger jag och tänker så här, så jag bara, fan, den rosa, den är inte min. Det är Douglas tandborste. Alltså, vad ska jag säga, det här är inte nytt. Alltså, det här, han fick den här för ett år sedan kanske. Alltså, långt innan jag blev gravid. Så jag bara, alltså Douglas, jag bara, förlåt, men alltså sjukaste saken hände precis. Han bara, vadå? Jag borstar tänderna med din tandborste, jag trodde det var min. Alltså jag förstår att det här låter så jävla sjukt. Och det är så jävla sjukt. Man kan liksom inte, alltså jag kan inte röra för att man liksom inte fattar. Någon
ingenting. Huvudet är liksom inte där det en gång var. Nej, det är riktigt sjukt i alla fall. Vad fan, det var någonting mer som hände. Jo, jo, okej, okej, det här också. Okej. Jävla sjukt. Jag är hemma och så får jag så här ett sms av, jo, det här är i måndags. Jag hade en riktigt, riktigt så här tung och jobbig dag i måndags. Jag lämnade inte sängen typ. Alltså jag gick från sängen till soffan, från soffan, från soffan till sängen typ. Men så här, jag hade ont i ryggen, jag hade ont i magen. Alltså det var, jag bara, den här dagen ställer jag in, jag orkar inte göra någonting. Och sen 16:30, Douglas kommer ju alltid hem lite senare. Douglas brukar komma vid med typ så här 19:20 liksom från jobbet. Och så vid 16:30 får jag sms där det står såhär: hej älskling, jag tänkte komma hem. Ska jag köpa med någonting? Vill du ha lite soppa? Vill du kanske ha pannkakor? Vad är du sugen på? Jag bara, nej tack, jag vill inte ha någonting. Jag bara, men vad ska vi äta till middag? Alltså, han menade ju att han frågade vad han ska köpa med sig för middag. Men jag är så efterbliven i huvudet, så jag trodde liksom att det var bara så här: åh, du är sjuk gumman, ska jag köpa något gott till dig? Ja, det är inte lätt. Och ha gravid gärna. Okej, nu ska vi på brunch. Okej, ska jag ha en svart eller vit jacka? Svart eller vit, svart eller vit. Svart tror jag. Så hur fin är inte den här? Den är från Hollis. Jag älskar den. Och jag får igen den för magen. Kom igen, jag kan bara inte se vad dragkedjan är. Okej, jag får stänga den nere. Och så en vit väska till. Och så alltid snacks. Här är nycklar, läppglans, plånbok. Har jag någonting mer man behöver? Handskar kanske? Ja, det tar vi. Ja, det var bara det där. Så, och så ni är med. Mobilen är med. Och så ska jag ta moppen. Alltså det är ju inte en moppe, det är ju en elspark. Men att säga moppe går ju så himla mycket snabbare än. Nu ska jag ta elsparken. Gud, finns det inget batteri? Oj, skitsamma, jag klarar mig. Det här var väl lite mindre än vad jag tänkte mig. Vi fick lite mer. Ja. Men jag kanske får beställa till. Du får smaka på smara. Nej, jag äter inte kyckling. Men du, nej, jag äter inte kyckling. Eller jag bara, jag äter inte kött. Surprise! Sen? Nej, men sen januari. Men det här är konstigt, för det här är jättelite. För man tänker att det här är lite, men... Men jag blir liksom mätt på det här. Och sen så blir jag hungrig igen. Så det är perfekt, jag åker ju 11:00. Så nu är vi suttit här en timme till. Då blev jag sugen på klar och grädde. Så då blev det en efterrätt också. Jag mår dåligt där på grädde. Riktigt bra klartaka. Hemma. Väldigt, väldigt mätt. Inte hungrig, så det är ingenting som åker i magen nu. Jag har stoppat in en tvätt. Nu ska jag nog titta på någon serie, tror jag. Men jag tror också att jag ska byta om till någonting mindre tight. Alltså, kolla här. Är det inte konstigt också? Vi vet, det är en jättekonstig grej. Det är inte konstigt att tänka att baby är liksom med här nu hela tiden. Alltså, tänk att han är liksom här. Alltså, han är ju inte här, men han är ju här. Han är ju liksom med hela tiden. Jag tycker det är ganska så här sjuk grej att tänka. Ja, okej, nu ska jag byta om. Det händer här också er. Jag skulle ju gå och byta om. Men sen så bara la jag mig här lite en stund. Och sen nu har det gått en timma. Så jag ville ju egentligen bara ta på mig mjukisbyxor. Och så lägga mig i soffan. Men så bara fastnade jag här. Okej, nu tar vi oss upp. Okej. Ja du, nu är det inte lätt ska jag säga. Jag kanske ville se vad jag har i mitt kylskåp förresten. Men vem du är en sån. What I eat in a day. Okej. Okay. Alltid vattenflaskor som alltså med bara vatten i. Godast jag vet. Här är lite grädde kvar från gårdagens brunch. Mycket gräddfil smetana. Här är lasagne som vi lagade igår. Och sen så grönt och frukt. Ost har vi också. Cola Zero gillar vi i det här huset. Och sen är det frukt och grönt. Och frukt och minimorötter. Och jag ska ta med två sådana här. Det här är nog min craving just nu tror jag. Först var det ju körsbär och nu är det sasumas. Ägg har vi alltid. Ja, och sen så har vi mjölk och så. Ja, men det är typ det. Alltså det är... Mina cravings är ju fortfarande liksom så här frukt och grönt och liksom fräscht. Det är liksom vad min kropp cravar. Nu ska jag faktiskt hämta täcke hit också. Och byta om och mysa till det. Här har vi inte bäddat sängen som vanligt. Så jag ser, vad är mina mjukisbyxor? Där är mjukiskläderna. Douglas t-shirt
Douglas mjukisbyxor. För det ultimata myset borde man ju kanske tagit av sminket också. Men det orkar jag inte just nu. Det får bli sen. Jag tänker jag ska ta ett lite längre bad sen också. Men nu ska jag lägga mig ner här. Och så ska jag titta på ett avsnitt av Empire. Ett avsnitt av Vår tid är nu. Grey's Anatomy. Vad har jag mer? Jag tror det är dem. Yes. Nu blev det inte bara lite seg, det blev väl en powernap. Skönt. Okej, nu tycker jag vi tar tag i den här plöjstationen. Ska bli så mysigt. Okej, ska vi se här då. Nummer ett så behöver vi då den här. Och jag behöver nog två händer till det här, känner jag. Så. Vad behöver man med? Man behöver ju liksom lite våtservett. Och kanske nagelkittet behöver vara där. Jag tror man helt klart behöver handduken. Ja. Okej, ny plats. Blommorna, jag har ju alltid mycket blommor. Alltså man kan stå här så länge, tror jag. Det här ljuset får ju helt klart inte bo bredvid baby längre. Vet du vad, det känns otroligt sjukt att jag ska ha någon som ska ha dem här på sig. Alltså det är, jag förstår ju att det ska hända, men det känns också så otroligt. Alltså så otroligt långt bort. Fast ändå liksom långt bort. Åh gud. En sak som jag gillar väldigt mycket med Pampers blöjor, det är att de har det här strecket. Har ni sett det? Ser ni att det är ett gult streck här? När bebisen kissar, då blir det blått. Då vet man att då är det dags att byta blöja. Och de här minsta blöjorna, de har också en speciell grej här uppe. Utformat för att skydda naveln, som liksom är som en litet sår i början. Alltså som den här bruna naveln när man klipper navelsträngen. Det tycker jag är trevliga funktioner. Det är också väldigt så här, bra att hålla på och boa, tycker jag. Eftersom att det gör att allting känns närmare. Att man förstår att nu närmar det sig. Nu händer det liksom. Eller det kommer hända snart. Synd att den här var lite lång. Man hade ju liksom velat ha den så här in. Men den kommer så här också, tycker jag. Men så här blir det blöja. Hej baby, kom ut här. Den här har jag köpt på Ikea. Den här också, som man sätter på. Men lite små hjärtan där. Ja, men alltså så här någonting. Jag tänker att man inte behöver ha alla blöjor framme, utan här kan ju några vara och så har man liksom några här uppe. Vad har jag mer här som jag har köpt? Jo, jag har då alltså det här nagelkittet och sen så har jag pulver som man kan pudra lilla rumpan. Och sen har jag hört att den här nätruta ska vara bra för snor. Och sen är det, jo, de här ska jag inte tycka här kommer jag på. Men de här ska jag med till BB. Det är parfymfri lotion och så är det parfymfri duschkräm. Men här i ligger även inutiol. Som man kan ha på typ bebisens rumpa om den blir lite röd, har jag hört. Så de här kan vara här så länge. Så det här. Och sen så behöver jag, just det, sån här pads. Det ska jag lägga här i. Och de här lite extra, de kan också ligga där i. Så, vad tror ni om det här då? Kan man stå här och byta blöja? Snart baby, snart ska du ligga här. De här blöjorna som vi börjar med, de heter Pampers Premium Protection blöjor. Och de är ett unikt lager som absorberar löst bajs från känslig hud för en torr och bekväm känsla. Tänk att så här, det undviker att barnet får bajs och så att det rinner upp längs ryggen. Det känns nice. Kom på en ny som är experter. Kan inte ni säga vad missade jag i min blöjstation? Jag vet ju att våtservetter har jag inte köpt än. Det behöver jag ju. Sen tänkte jag ha så här små liksom handdukar för att torka rumpa, men inte behöver torka med våtservett hela tiden, tänkte jag. Men vad har jag glömt med? Kan inte ni kommentera? Ni som liksom har gjort det här redan. Jag tror jag är hemma, men jag vet inte. Nu ska jag laga middag. Det blir potatismos med kikärtsbollar och en höstig, heter det, sås på murklor och vegansk grädde. Vi börjar med murkelsåsen. Och murklor är ju svamp. Men en superviktig sak är att tvätta dem jättenoga. Alltså man måste liksom inte bara skölja, utan man måste liksom stå så här och så skölja igenom dem. För en gång, flera år sedan, jag kommer aldrig glömma det, så bara skölja lite så här. Och de blir liksom väldigt sandiga. Så när man åt såsen blev liksom... Alltså tänkte äta sand. Så viktigt. De här ska vi nu steka med schalottenlök. Det var en väldigt elak vitlök. Eller lök. Inte vitlök. Det var en väldigt elak schalottenlök.
Tjabba. Den här, typ så här mycket Charlotte Lök. Du har två små. Och sen två burkar mörklor. Jag fräser det här i rapsolja nu. Men det är för att det ska bli en hel vegansk måltid. Men det funkar jättebra med vanligt smör också. Och sen så har man lite kreddi. Så. Vitpeppar och salt. Och så pyttelite citron. För syrans skull. Okej, här kommer jag på att jag har ju slängt kikärtsbollar. Så där ser den förpackningen ut. Så man blandar med vatten. Och sen så gör man små bollar av den. Och sen så ska man steka det i rapsolja. Då är potatisen kokning här. Och så bollarna doppar man då i rapsolja och steker på. Och den här har nu stått ungefär i 30-40 minuter. Med liksom låg värme och omrörning. Här har ni det hela färdiga. Och så lite grönt till. Men hallå, nu får jag göra om. Okej, nu. Ett tysta leken i 10 sekunder. Det var så här blev middag. Det blev ju en hel del matlådor som ni förstår. För jag gjorde ganska mycket mat. Men grejen med att vara gravid också, det är att man alltså, blir ju mätt på så här mycket. Sen blir man liksom hungrig igen. Så att nu åt jag ju lite. Och nu ska jag gå och lägga mig. Men jag är typ rädd att jag ska bli hungrig igen. Så att jag kommer lägga mig i sängen och borsta tänderna nu. Men jag vill flagga för att det finns en risk att det kanske åker ner en eller två sådana satsumas mandariner till. Det är nog min craving just nu tror jag. Tack för att ni tittar. Och framförallt vill jag säga tack till Pampers. Jag tror, alltså jag tycker det känns som att det är väldigt mysigt och härligt material på de här blöjorna. Och jag tror att våra bebis kommer uppskatta det. Det känns liksom, de känns mjuka. De känns bebisrumpavänliga. Så tack Pampers!